Jag tar den. Bakom min kropp här ser jag bara en starting drar iväg med liket. Shit, shit. Hallå, hallå. Shit, din vad hände? Jävlar, Olas byxor håller på och spricker i röven. Screenshotta. Oj, han bara bärsade på sig när han böjde sig. Alltså Ola, du syns verkligen inte. Det är bara hatten. Någonting kommer ju springandes. Ah, ah, getingar! Vem baxade köttan precis när jag får ta den? Det är alltid han. Jag gör allting. Allting blir första du får. Den svarting. Olas kompis. Oh my nigga friend. Yay, I found a friend. Hej, hej. Åh nej, de var typ 12. Nej. Luktar kiss också. Jo. Kan vi få en ny el? Vad då säger att han fortsätter på stranden. Så ser man honom försvinna ner bort med krön. Och skriker som fan. Jävlar vad jag nästan dog. Kan man please get some food? Why? Okay. Bye. Yeah. Nu springer upp i luften. Hejdå. Det är en bajs plus. Jävlar! Kan någon göra mig en yxa? Kan någon göra mig en yxa? Ja. Jag behöver ha. Ta den! Ja, är det den? Jävlar. Det är ändå vad det är. Pådröv. Sluta nu! Ah, vem är det som slår mig? Det är han! Ah, det är två! Det är fan vad som helst! Jag tror att jag kommer rädda dag. Jag har en äkta. Men vad hände? Oh yes, shoot! Jag kan inte springa. Mando! Vad? Jag kommer dö. Vad ska jag göra? Vad dör ni av? Alltså, Mattias reaktioner är så jävla snabba. Ja, du ser, jag dödar den. Varför är det bara jag som dödar saker? Gott. Jag slår in den i ett paket också. Jag måste bajsa. För fan, det var ju... Fy fan.